Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle leka med Kix Festival Collection. Jag har fått den här kollektionen hem i press och tänkt att jag måste leka med den här. Jag hade inte tänkt att filma någonting mer i det här rummet, men det blir sista svängen nu innan vi flyttar. Om en vecka ungefär när ni ser den här så bor jag redan i Göteborg. Och det är ganska sjukt, det känns väldigt sjukt och så. Så just nu är det mycket flyttvloggar och sånt på kanalen. Jag hoppas att ni tycker att det är okej. Det kommer återgå till det normala om ett litet tag, om några veckor gissar jag på. Men idag ska vi i alla fall leka med festivalkollektionen ifrån Kix Beauty. Och jag tänkte börja med att presentera grejerna. Det första är en Festival Collection Eyeshadow Palette. Och det här är samma format på ögonskuggspaletter som de två senaste limited edition grejer. Jag älskar det här. Det är en väldigt fin, det är 10 skuggor, blandning mellan matta och skimriga som alla andra har varit. Jag visar i skärm nu de tre, eller liksom de tre som det är då i samma format. Ni ser till samma typ av förpackning då. Och det första var den som släpptes, det måste ha varit i julas eller förra julen. Jag kommer inte riktigt ihåg nu bara för det måste ha varit förra julen. Det här är Confidence, den här är så jäkla fin, wow. Använt den så mycket. Sedan är det Eyeshadow Palette Marble Collection. Och den är väldigt lik, men den är lite mer, vad ska man säga, lite mer lila i tonerna. Superfin palett. Formulan på dessa är helt sjukt bra. Det har jag pratat om. Jag tror att jag har video på båda dessa ögonskuggspaletter på min kanal. Det borde jag ha, det är jag rätt säker på. Och jag älskar dessa, så jag har mycket höga förväntningar på festivalkollektionens ögonskuggspaletten. Den är väldigt lik de andra. Det är den här som väldigt många gillar. Det är bruna, de är neutrala. Det är lite mer lila här i längst bort och det är en grön. Vi får se vad vi hittar på idag, men den här ska vi i alla fall leka med. Superfin. Sedan har de släppt 3 penslar och det är så fina. Alltså jag tyckte först att de såg lite så här lite tacky ut, att de här kommer vara jättebilliga och så, men de är jättehårda, de är lite tyngd i dem, de är jättefina. Och det är typ det här, typ som att det är rökmoln i skaftet. Så fruktansvärt fint. Så det är en powder brush, det är en cheek brush och det är en large blending brush. Och jag kommer använda alla dessa idag, även om jag bara har en highlighter från kollektionen så tar jag ett annat rouge, en annan bronzer och så, så att vi får använda den. Super super fina i alla fall. Sedan så är det en Festival Collection Highlighter och jag har fått den här i, jag vet inte om det var flera färger, jag tror inte att det står någon specifika, jo, Trippin, jag vet inte om det finns i fler färger, lite osäker, men den ser jättefin ut, det ser ut som en varm champagne, så den ser jag jättemycket fram emot att testa. Sedan har de också släppt det här, återigen vet jag inte om det finns fler eller om det bara är den här, men det här är alltså face jewelry. Det här är alltså sådana små gems som du kan sätta i ansiktet. De här kommer jag inte tyvärr att använda idag, för att jag ska på festival i sommar. Och då tänker jag att det kanske helt enkelt är roligare att ha dem på sig när jag faktiskt ska iväg. Så då kommer ni säkert få se det på både min Instagram och sådär, om det är så att jag använder dem. Men eller om jag använder dem, jag kommer använda dem, men inte idag. Men jag ville visa upp dem i alla fall, så himla fina. Utöver de produkterna då så fick jag också, jag tror inte att den här är specifikt för festivalkollektionen, för det här är Kix nya läppstift, jag har flera färger sedan tidigare, men det här verkar vara en ny färg som heter Cherry Spirit och my god, den här är så fin, så den här ska jag givetvis testa idag. Jag älskar riktigt klara rosa, det har varit min favorittyp av läppstift i många år. Och nu på senaste använder jag typ bara nudes, men det ska jag ändra på för jag älskar färgglada läppstift. Men jag tänker helt enkelt att vi kör igång. Jag har lagt mina ögonbryn, jag har lagt ögonskuggsbas som har creasat sig lite, det fixar vi till sen. Jag har också foundation, concealer och puder på mig. Jag kommer börja med bronzer, jag har tyvärr ingen Kix bronzer. Eller jag har en från deras, från en gammal kollektion, men den finns inte längre så jag tänkte inte att jag skulle använda den. Men jag använder i alla fall min Physicians Formula bronzer och jag använder puderborsten som en bronzer brush. Jag använder sällan en sån här pensel till just puder, så jag använder den här till bronzer istället. Och jag älskar den här bronzen och jag älskar Kix penslar överlag. De har super super fin kvalitet, så de här känns superbra också. Okej, angående första puderborsten då, den är super super mjuk, väldigt, alltså väldigt
väldigt fina hårstrån, eller vad ska jag säga. Den sticks inte, men de är heller inte för mjuka så att de inte plockar upp produkt bra. Den här funkar i alla fall jättebra till bronzer, övertygad om att det också skulle funka jättebra till rouge och många andra saker. Superfin borste, alltså jag är chockad över hur extremt fina de här är. Det här borde vara Kicks standard tycker jag. Det skulle de tjäna på tror jag. Super super fin. Jag ska använda den nästa då borste och det är en med snedskuren, mer typiskt cheek brush. Och det är precis vad jag tänker använda den som. Och jag kommer ta Kicks Beauty's Blush Palette. Det här har varit min favorit på senaste. Älskar denna. Och jag kommer ta, eftersom jag inte riktigt vet vad jag ska göra på ögonen här, så tar jag bara Cherry on Top och Raspberry Cupcake som jag har gillat att blanda då. De här är väldigt pigmenterade så jag slår av ordentligt. Och sedan använder jag då den här penseln på ansiktet. Så taggad. Let's go. Ni har lilla hunden tassar runt här, han börjar bli lite uttråkad. Nu ska vi se, den här penseln var jättefin också. Den är mjuk, lätt att använda, inte ett dugg stickig. Alltså kvaliteten känns riktigt bra, precis som förra. Super super bra verkligen. Ingen chock att jag alltid brukar säga att jag gillar Kicks beautyborstar. Och de här är super super bra, verkligen. Nästa är ju då highlighten i kollektionen och det är Festival Collection Highlighter och den ser så himla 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 fin ut. Jag kommer att applicera den med Linda Hallbergs borste precis som jag alltid gör med highlighter och se hur den här ser på ansiktet. Jag hoppas att den är en bra ton för mig, men den ser så himla fin ut så jag hoppas verkligen det. Plus att Kicks gör några av mina absoluta favorit budget highlighters så att jag hoppas att även de här är bra. Yeah. Du vet när en highlighter levererar, du vet, då blir jag glad, det vet ni. Och jävlar vad fin. Jävlar vad fin. Alltså herregud vad fin, den är så blinding. Jag älskade denna. Alltså jag är inte chockad för att alltså älskar, älskar Kicks Beauty's highlighters och det är inget undantag. Alltså, bam. Det är en väldigt standard highlighter, den är champagne, den är fin, den är varm. Utan att kännas orange eller gul ut. Super super fin, jag gillar den så himla mycket. Vi ska gå vidare till ögonen och jag vet inte riktigt vad vi ska göra än, men det märker vi alldeles alldeles strax. Den här paletten ser super super fin ut och jag är super super taggad. Jag kommer använda borsten, blending brushen ifrån kittet, men jag kommer också använda en hög andra borstar som ni säkert förstår. Ni vet att jag brukar använda en hel del ögonskuggsborstar. Så nu zoomar vi in lite grann och så testar vi den här. Jag börjar med att ta färgen Glamping och den tar jag på en lite mindre fluffig borste, slår av, det vill inte ha någon fallout i ansiktet nu när jag gjort min bas. Och sedan gör jag den i inre och yttre delen av ögat för att börja göra ett halo eye. Och jag har också redan primat mina ögonlock med P. Louise Eyeshadow Base. Vid första anblicken så ser Glamping väldigt brun ut i pärnen, alltså i själva paletten. Men när jag har applicerat det på ögat så ser det mer och mer lila ut, vilket är jättefint. Men den är verkligen en brun som går åt det lila hållet, men den är brun, men den är superfin verkligen. Jag gillar verkligen den skuggan, den la på sig bra, det är inte något som helst fallout trots att jag applicerar det här med en fluffig borste. Jag ska blända kanterna lite och sen går vi direkt in med nästa färg som jag tänker är Peace. Och den bländar jag då över den här skuggan direkt och över hela creaset då för att få en jämn bas. Sen ska vi testa några utav skimrerna. Och nu byter jag också pensel och testar den här från festivalkollektionen som heter Large Blending Brush som är fluffig och nu då helt ren. Så nu har jag bländat ganska mycket där. Det första med penseln är, jag tycker verkligen mycket om den. Men det enda som är negativt är att den är... Ibland så är jag så här att jag vill lägga penseln så här och liksom blända med några utav hårstrån om vi säger på en, bara en kant så att det inte blir så, vad ska man säga, utblåst. Och det går inte med den här för den är så pass hårt packad. Om jag tar mot min favorit då, nu är den lite skitig. Om ni ser då, den där liksom följer alla med. Den här är väldigt... Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara, men det är ingenting negativt nödvändigtvis. Jag tror att det kanske är mer vana än någonting annat. Men den bländar superfint och den hjälper till att få allting. Alltså allt lägger sig precis som jag vill ha det. Det är bara att jag känner att jag inte riktigt har samma kontroll med den här. Men själva kvaliteten och allting återigen super superfint. Bra jobbat Kicks. Jag hade inte tänkt att göra något superavancerat på ögonen idag för att jag inte vill det. Och de här är lite samma, jag tänkte jag skulle swatcha några av de här skimriga nu här och se vilken jag vill ha på själva mitten del.
Det här är då de fem neutralare skimmerna, superfina. Ser ut precis som Kicks vanliga formula, tycker mycket om det. Och sen har vi då den här gröna, jag hade inte sex fingrar på en hand tydligen. Superfin, jag vill ju typ använda den gröna. Men jag tror att jag ska gå på någon av de mer koppriga faktiskt. Oss decisions. Nej, vet ni vad jag gör? Jag tar den här som heter VIP. Som är en mörk lila. Och jag kommer börja med att packa på den. Och sen kommer jag lägga någon av dem lite ljusare precis i mitten. För att få lite, ja, lite ljus på den hela liksom. Alltså jag vet inte. Den här var inte så jättefint, det här skimret. Och det här är en sak som jag har problem med allmänt i de flesta eller de flesta paletter. Och det är kanske personlig åsikt. Men ett skimmer som är mörkare än den mörkaste matta är svårt att använda i en palett tycker jag. Speciellt på det sättet som jag gör, att jag ofta bygger upp matta färg först och sen lägger på skimmer. Oavsett i vilken konstellation så har jag lite svårt att få det att funka. Och nu tycker jag att jag förstörde lite det som jag hade gjort, även om det blev bra. Men jag tar lite av den här Sparkling Mud bara och lägger mitten, mitten. Så att man får lite mer dimension. Ja, men det blev i alla fall lite bättre, för nu är det ju ändå lite något mer som händer på ögat. Men någonting som jag också vill säga, som jag kanske inte har nämnt, jag tror inte att jag har nämnt det än, men jag har tänkt på det hela tiden, är jag förstår inte riktigt varför den här ögonskuggspaletten är i en festivalkollektion. Festivalkollektioner är ofta lite mer färgglada kanske, lite mer poppy, kanske lite glitter och lite sånt. Och det här är en väldigt, väldigt fin palett. Men en väldigt tråkig sådan. Vilket jag tycker är lite tråkigt, för de har ju kört hårt på färg och glamour och sådär på utsidan liksom. Så därför tycker jag att de hade kunnat köra på lite mer med det även på insidan, tycker jag. Jag kommer lägga de skuggorna som jag la först även under ögat. Jag kommer sätta på ett par fransar. Och sen ska vi se lite hur det blir tillsammans med det där läppstiftet sen också. Vi ska prata lite mer om hela kollektionen som en hela. Och sen ja, får vi se lite hur vi känner. Så, nu när jag har satt på fransar och allting är klart och sådär, så känner jag mig mycket mer nöjd med looken. Jag tycker att det blev jättefint, jag kommer lätt ha det här på mig hela dagen och så. Men, återigen, mina grejer är ju att jag tycker att det är en konstig färggrej att ha i en festivalkollektion. Det betyder inte att den här inte är fin, för den är jättefin. Jag är helt övertygad om att jättemånga av er skulle älska den här, speciellt liksom om man gillar de här bronsiga tonerna. Jag tror att man kommer få jättemycket användning för dem. Jag hade bara önskat att i en festivalkollektion att det var lite mer färg. Men sen är jag också galen i färg alltså. Men jag tycker i alla fall att looken blir fin. Den är väldigt lila nu tycker jag. Den är inte speciellt brun som jag sa tidigare, utan den är väldigt lila, och jag tycker att det är väldigt fint, för det blir mer än bara ett brunt smokey eye liksom. Nu ska jag testa det nya läppstiftet, och jag vet redan att jag älskar den här formulan. Det är en, alltså det är, jag tänkte säga att det är en av de bästa. Det säger jag jätteofta, men alltså jag tycker verkligen att de här är så himla himla bra. Och den här är ju jätteskrikig och fin, så jag tror att den här kommer lyfta looken en hel del. Så det är alltså Cherry Spirit ifrån Kix. Okej, vem blev inte glad av en så skrikig läpp? Jag vet inte om jag tycker att det här passade jättebra ihop, men jag tycker inte att det är fult på något sätt. Jag ska fixa håret lite sen innan jag beger mig hemifrån, men coolt ändå. Jag älskar som sagt den här formulan på läppstift. Det är väldigt, väldigt, väldigt bekvämt. De är väldigt sköna, det är samma sak. Men alltså så, och den känns väldigt bra på läpparna, det är också samma sak. Men jag älskar i alla fall dessa läppstift, jag tycker att de är jättebra. Jag har pratat om dem en hel del tidigare. Så, vad tycker ni om den här festivalkollektionen? Håller ni med om mina så här åsikter om just färgvalet? Obviously så är den här perfekt för sommaren och allt vad det hör till. Jag hade gärna haft en riktigt orange läpp till det här. Jag kanske ska rota fram någonting sånt. Men highlighten var det bästa av allting. Lämna gärna era åsikter själva om festivalkollektionen ifrån Kix Beauty. Jag skulle jättegärna vilja veta vad ni tycker. Jag måste säga att jag älskar i alla fall förpackningen. Jag älskar sättet de gör de här kollektionerna. Jag tycker att kollektionerna är lagom stora. Jag tycker att de gör ett jättebra jobb. Men det hade gärna fått vara lite mer färg. Så nu nästa gång Kix Beauty så räknar jag med att ni har lite mer färg. För att nu har ni haft tre stycken relativt lika varandra. Älskar alla tre, superbra kvalitet, superbra allting, men lite mer färg, det klarar ni av. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon och hoppas att ni har bestämt er om kollektionen eller inte. Oavsett så säger vi nu hejdå till mitt sminkrum. Det kommer några videor efter det här, den här veckan också. Jag tror att det är mina månadsfavoriter bland annat och någonting mer som kommer den här veckan. Och då är jag ju fortfarande i det här sminkrummet, men nu när jag
trycker av knappen på den här videon så kommer jag börja packa ner det här sminkrummet ordentligt. Så tack så mycket lilla rummet, och tack så mycket för att ni tittat på dagens video, så syns vi igen i min nästa video. Hej då!